Ivar Nelmark föddes på Eftra Han var nummer två av fem syskon. Föräldrarna avledde med ett års mellanrum i en ålder av 42 respektive 43 år. Ivar var då 18 år och studerade i Lund med avsikt att bli jurist. Men föräldrarnas död innebar att de ekonomiska förutsättningarna förändrades. Ivar behövde snabbt skaffa sig en utbildning. Han lät då utbilda sig till folkskollärare i Göteborg Genom gemensamma vänner träffade han sin blivande hustru Anna-Lisa, med vilken han bildade familj. Förutom sitt yrke som folkskollärare undervisade Ivar i välskrivning och textning vid olika skolor i Göteborg. 1959 gav han ut skrivkursen Pennan, som under ett 20-tal år kom att dominera välskrivningsundervisningen i Sverige. Han publicerade ett flertal handledningar, höll föredrag och kurser för lärare i hela landet. Han framträdde även i TV där han lärde svenska folket välskrivning. Ivar Nelmark hade flera uppdrag inom lärarorganisationer och kommunala organ. Han var också ordförande i Hallands gille i Göteborg 1966 72 och han publicerade många kultur och hembygdsartiklar i olika tidningar och tidskrifter.